Försökte cirkeln så mycket vi kan. Ja. Det kommer ändå röra sig saligt här framme. Här framme igen. Död. Snyggt. Ja, han fick ju choka en granat. Då är det väl antagligen någon där framme. Vänta, vi går inte upp där. För att de granatar mot honom. Där, han rör sig uppåt. Där är jag. Någon var höger om oss också, sköt på honom. Okej, nu kan vi röra oss. Vi måste röra oss fett bort. Han är precis här uppe vid det här trädet, vid den här stenen. Precis där du är. Han knocked. Ditt. Då är jag nedanför där till vänster för oss, tror jag. Om inte de har försökt röra sig så som vi rör oss. Ja. Jag poppar painkillers och bara boostar upp så man kan sprinta sönder. Ja, jag gör du också det? Jag poppar painkiller och så ska dricka man en soda också, eller? Ja, exakt, en soda också. Så att det bara maxar din orangea bar. Ja, ja. Klart. Ska vi krypa ner vägen, eller? Ja, öst om oss. Ja, vi går ner igen. Sex alive. Det är vi två mot två andra skott. Mm. Eller ja, den där killen hade ju en kille kvar någonstans. Ja. Ja, var beredd. De kan komma upp för mycket för de kan höra. Uppifrån också. Ja. Bakom trädet. Där. Dog han? Han dog. Jag tog honom. Bra, bra. Han dog. Tyckte jag såg han där uppe. Ja, de rör sig där uppe. Där ja. En träff. Träff också. Knock. Det är bara han som sprang där uppe kvar. Jag fick kill på honom. Nice, jag ser inte riktigt. Han är högre upp. Ja. Bra träff. Ingen träff. Laddar om. Han måste springa mot oss också. Ja, vi... Jag kollar det där trädet, eller? Jag kan se honom. Jag tog honom! Bra. BOOM! Nice. Alltså, så jävla snyggt, Stig! Tre kills fick jag också. Jag fick åtta. Alltså, chicken dinner! Så jävla easy. Så jävla snyggt, Stig. Ja.